Så, då var det dags att börja pussla och lägga saker och ting på rätt plats. Vi har ju då först ljudspåret här uppe. Det är ju själva deckaren. Här har vi ju då vinjetten. Och längst ner har vi den gnisslande dörren. Vinjetten ska ju komma först. Så den ligger ju kvar där den ligger. Ljudspåret sen då, ska ju då flyttas. Hur gör man det? Jo, det finns ett jättebra verktyg och enkelt som heter Timeshift. Det är den som har symbolen utav två pilar, så här. Markera den. Vi går ner, ställer oss på ljudspåret här. Håll ner vänster musknapp och dra. Då ser ni, då flyttas hela ljudspåret med oss här. Det är som ett pussel egentligen. Vi lägger det, det kan gå lite kant till kant så här. Så. Nu ser ni, nu stack ju mitt ljudspår iväg så att det inte syns. Om man då vill se det igen så kan man zooma in. Eller zooma ut givetvis. Förlåt. Så. Jag kan zooma in lite till. Där. Så ger det lite, det blir lite lättare att överskåda. Sen då, sen var det här med dörren. Det var ju en gnisslande dörr. Och jag har fuskat lite grann så jag vet att ungefär 13 sekunder in i ljudspåret ska dörren gnissla. Kan man titta här uppe på tidslinjen. 10, 11, 12. Där en. Nu räknar jag lite här samtidigt som ni kanske märker. Ungefär här då, runt 26 sekunder. Där vill jag ha mitt gnisslande ljud. Vi går ner till dörren. Ställer oss på. Ner med vänster musknapp. Så drar vi bort den. Ungefär till 26 sekunder. Vi provar där ungefär. Så. Och så vill vi givetvis lyssna på det här nu så att det här funkar. Vi går till början. Så lyssnar vi. Och vi ser. Så, stopp. Jag vet inte hur mycket ni hörde, men jag hörde i alla fall att det där duger mycket bra. Ja, det var Timeshift. Jättesmidigt och nyttigt verktyg som ni säkert kommer att få användning av. Som ni hörde så det vi måste rätta till, det är ju ljudvolymen på de olika spåren. Dörren gnisslar ju så högt som man inte hörde själva ljudspåret och det funkar ju inte. Det kommer vi rätta till i nästa film som heter En Envelope-verktyget. Missa inte det. Tack så länge.